How do I deal with what I'm feeling? Maybe I just don't. I just don't. What you do when I'm in ruins all alone? Hallå och välkomna till Koh Phangan. Vi har precis tagit färjan över hit och checkat in på vårt hotell som ligger precis här i bakgrunden. Vi har inte tillgång till rummet, men vi har liksom varit där, lämnat väskor och sådär. Vi tänkte ta oss till en strand och bara chilla där tills att vi får checka in. Vi verkar ha hamnat på själva bargatan, men det blir nog bra. Vi börjar här i Phongsala som är liksom huvuddelen av Koh Phangan. Så idag ska vi nog bara upptäcka själva staden, så får vi se vad veckan erbjuder sen. Nu kör vi en ny resvlogg. Let's go! Vi började promenera mot stranden, men så blev vi överraskade av en liten skur. Så det blev en kafé och pluggdag istället. För att få lite gjort så hoppas vi att vädret blir bättre imorgon. Eller så. Så får vi göra lite äventyr då istället. Nu ska vi se, vi har efter fiket gått tillbaka till hostelrummet. Duschat båda två och bara chillat en stund. Och nu ska vi ut och käka lite free food, tänker vi. Jag har köpt pannkakor. Första gången du äter lagad mat på gatan. Japp. Yep. Det kommer gå bra. Hoppas de är goda bara. Jag tror det. Om de är tillagade ordentligt. De är så tunna som de är tillagade på en sekund. Det var lite slött på spisen. Ja. Vad tycks? Mm. Vad gott. Mm. Vi har röd dragfrukt, vit dragfrukt och ananas. De smakar typ likadant, men det där, bästa ananasen i livet. God morgon, det är söndag va? Ja, jag har varit en vecka här nu. Du har varit en vecka här nu. Vi ska ut och käka frukost på ett café som vi tyckte så mysigt ut. I och med att det inte ingår frukost här. Sen verkar det vara riktigt nice väder idag. Så vi har haft två dagar nu där det har regnat. Vilket är lite tråkigt för Maja, för hon har ju precis kommit. För mig är det ganska skönt på ett sätt, för att det tvingar mig att få lite plugg gjort. Men jag tänker att vi kanske hyr en skoter idag och tar oss bort på södra sidan. Mm. Eller är det vår tanke? Mm. Ja. Hitta en skoter. Som vi alla vloggar, tänkte jag säga. Jag kör Maja filmare. Och vägbeskrivare. Och vägbeskrivare. Väldigt duktig vägbeskrivare. Men då drar vi och käkar lite frukost. Vilken ruttad vloggare man är. Vi båda var så hungriga. Det här är det som är kvar. Men det var gott. Maja tog en omelett va? Mm. Med ost, avokado och lite bröd. Och en matcha latte. Jag tog en vanlig latte och en
laxtoast. Vilket var väldigt gott måste jag säga. Tagit oss över ön fram till, vad heter det? Vi är på partysidan. Nu är vi på partysidan. Nu ska vi bada och sola och bara chilla hela. Jäklar vilka vågor. Jag tar en bräda och släppa lite. Men här har vi det. Oj, vilken strand. Fan vilka vågor. Grunden till Hiron High. Och vi tänkte att vi går härifrån för vägen är lite halvtaskig. Det är 500 meter kvar så det känns absolut rimligt. Gula faran tog oss ända hit. Och vi ska upp hit och ta en mango smoothie eller något nice. Det ska till och med vara en fin utsikt. Så vi tänkte att vi går dit. Maja, den underbara människan, har ju bränt hårbotten, mittbenen, så att hon har ett stopplys i hårbotten och så vi har smörjt. Vi hade inte någonting att täcka hennes huvud med så vi har smörjt mitt benen med solkräm om någon undrar varför hon har ett vitt streck i huvudet. Men det är så det är när man är utomlands. Man bränner sig på de mest konstiga ställena också. Men vi hoppas att vägen upp går fort och att maten blir bra. Eller smoothien blir bra. Nere där grusvägen börjar, det är inte långt att gå. Och väldigt häftigt liksom trakoja och utsikt. Så promenerar vi tillbaka från Iron High. Han, ägaren, har varit i Sverige, hur sjukt? Hade varit och fiskat uppe i Värmland. Det hade man ju velat se, tänkte jag säga, men ja. Maja försökte sälja in sig själv så att hon kunde flytta in med honom. Hon tyckte det var så himla mysigt. Han bodde i ett tält på andra våningen. Så om någon undrar vart Maja tar vägen så kommer hon troligtvis kunna bli hittad här. Det gick inte bra, jag fick betala henne. Ja, hon fick betala för att sova med honom en natt. Ja, inte med honom. Nej, för att sova själv. Man kunde sova där och titta på soluppgången. Men väldigt trevligt ställe och väldigt fin utsikt, väldigt chill, att bara chilla en stund. Han var ju tvärskön. Han var väldigt skön, ägaren. Så rekommenderas absolut, men som sagt, parkera skotern innan grusvägen och gå.
det går jättebra. Försök att inte dö. Nu kanske vägen är sämre nu i och med att det har regnat två dagar, men alltså det är jättehalt och liksom gruset sitter inte fast riktigt. Så nu ska vi ta oss hem innan mörkret lägger sig. Vi är tillbaka på hostellet. Har duschat oss rena från all sand och salt och svidat om för att gå ut på söndagsnattmarknaden. Så det går vi nu och käka lite. Hoppas vi hittar mango stick around. Vita guldet. Mango stick rice är typ det bästa med Thailand, helt ärligt. Det har aldrig hittat något godare. Yes, tillbaka i denna gång som vi var i igår. För att kolla på mer kläder. Som att vi behövde kläder. De var snygga. Nej, jag har till. Du har väldigt många jeansshorts. Men se om vi kan hitta något roligt kanske. Nu har vi tagit fina gula faran ända till Koma. Är det vi ska ut på? Vi går ner till stranden just nu, så tror jag att vi kommer få gå en bit bort åt höger. Men det är som en liten sanddyna typ som man kan gå ut på till en annan ö. Så det hade varit riktigt nice. Så det är det vi ska försöka hitta. Vi är inne på någon resort nu och letar. Vi vet inte riktigt om vi är... Det känns som att det alltid är så när man ska ta sig till stranden. Man behöver gå över en resort och man känner sig som världens mest olagliga människa. Men det står Tudu Beach, så... Ja, vi har tagit oss till Koma stranden där vi ska chilla idag, snorkla lite kanske, och sen så är det som en nice typ om en sanddyn över till en ö så vi, som är där. Men det är högvatten just nu så vi väntar lite. Men där ska vi nog kika på sen. Gott ut. Älskar såna här små restauranger. Kyckling, vitlök. Jag förstår inte, de tar aldrig bort skalen på vitlöken här. Ser lite kul ut. Ris. Jävla gott. Nu äter vi.
körde moppen en bit. Jag stannade till här. Det gör sig så inte rättvisa på film. Men wow. Hong Kong Beach tror vi den hette. Jag kan skriva in vad den heter. Men wow. Det här är varför man har skoder. Så att man kan stanna vart man vill. Så vi tog oss tillbaka från solnedgången och till samma marknad som igår. Köpte oss spett, jag köpte bläckfisk. Bara friterad tofu. Och sen är det vårrulle. Och sen så har vi även köpt, det där är en friterad vårrulle. Vi har köpt ofriterad vårrulle. Man har köpt med avokado och seaweed. Jag köpte med crab stick och lax. Och sen så köpte Maja mango sticky rice. Idag är dagen. Det blev inte så att hon åt den igår. Hon tog en annan måltid och så vart hon supermätt och sen så ja. Men idag är dagen Maja testar mango sticky rice. Guld. Så, det var nog det för äventyren i denna video. Vi har lämnat tillbaka moppen och ska nu käka lite frukost och sen byta hotell. Sen är det idag dags för fullmånen, men det kommer i nästa video, tänker jag. Så tack för att ni tittade på våra äventyr och så ses vi lite mer i ett party-mode. Så funkar det!